paket, ja. Välkomna! Jag kände bara att jag måste göra en återkoppling angående powerbanks. Det som har varit jäkla kul är att på den onsdagsspecialen så fick jag en himla massa trevliga kommentarer. Jättespännande att läsa hur ni tänker och tycker om just den här biten. Kanske inte bara just om en powerbank utan vad man har för nytta av det och varför man har nytta av det och så vidare. Det var även så att jag fick tips från en följare. Den här killen kallar sig för Herreman. Jag fick ett jäkla bra tips av dig. En adapter kopplad till din dator så att du kunde ta ström från din powerbank. Du hade köpt en liknande powerbank som den jag har köpt här. Och du kunde driva din HP-dator tror jag det var med hjälp av en liten adapter. Så att du behövde inte ta ström från vägguttaget, alltså 230 volt. Och jag visste faktiskt inte ens om att det fanns sådana adaptrar. Jag har aldrig tänkt tanken. Oavsett, det var ett jättebra tips du gav mig där. Så jag kollade upp om det gick att få tag på en adapter med den dimensionen så att den passar in i min dator. Huruvida det kommer funka eller inte, det vet man ju inte. Men jag tänkte, fastän det är värt ett försök att se om det fungerar. Nu sitter jag faktiskt uppe på takterrassen och jag sitter och kollar på svalorna. Alltså, det är så mycket svalor som flyger omkring här och fångar, jag tror de fångar myggor och sånt i luften. Och så ser man de flyger in under takpannorna. De har väl ungar där som de matar förmodligen. De är helt tokiga svalorna. Tillbaka till detta. Den här adaptern kände jag, det måste jag kolla om det finns till min dator. Jag fick reda på vad det var för storlek på kontakten. Och så in och googla. Och då hittade jag en kabel som de kom med idag med posten. Det tog 2 dagar. En grej här i Spanien som jag tycker är jävligt käckt, det är att man levererar post alla dagar i veckan. Men hemma kommer de ju inte knacka på en söndag med paketet. Det är ju jättehärlig service. Jag har fått 2 stycken paket här nu. Ett lite större kuvert och ett lite mindre kuvert då. Så jag tänkte vi öppnar det här och så ser vi om det funkar på min dator också. Tänk om jag kan driva min dator med hjälp av bara den här. Ta väl den första paketet här och öppna snabbt och lätt. Så jäkla spännande alltså. Det här blir riktigt kul. Alltså jag blir så glad om den här kabeln funkar nu tillsammans med den här powerbanken. Vi har ett paket till här. Vi får se vad det är. En kabel till. Det här är en kabel för att ladda, alltså med högre effekt. Det krävs nämligen bättre kablar om man ska komma upp i över till exempel 65 watt eller högre. Och till Carolas iPad till exempel så hade vi ingen riktig kabel. Så jag beställde en effektiv kabel här. För 100 watt står det där. Nu blir det spännande att se om den här kontakten passar i datorn. Till att börja med. Det är det första grejen. Så den ska i här. Boom. Och det funkade. Nu kommer det mest spännande momentet. Och det är att se om datorn reagerar på den här kabeln när jag stoppar in den här. Det funkar. Nätansluten står det. Och den laddar med 100 watt. 90% står det på datorn nu. När jag började ladda var det 80%. Och det är bara några minuter sedan. Kan det vara 10 minuter sedan eller någonting sånt där. Så det går fort att ladda upp datorn. Nu står det 91%. Nu är datorn på också. Hade jag stängt av datorn så går det ändå fortare. Den blir ljummen när jag har den kopplad till datorn. Nu vet jag inte om man börjar med en dator som bara har 10% kvar av batteriet och så laddar hela, så blir den ju säkert varmare. Det är inte ovanligt att de blir varmare, de här batteribankarna, när man laddar mycket.
Men den här är fortfarande, ljummen är den. Mer än så är det inte. Och man kan kolla hur många grader den är på. 34 grader håller den nu. Så det finns en temperaturmätare. Det finns lite olika information på den här. Det finns en mätare som talar om hur bra batteriet, hälsan på batteriet är. 100% står det där och det sjunker ju med tiden. Du använder den här då. Och då står det hur många laddcyklar man har gjort också. Så att när man använt den här ett par år så kanske det inte står 100% hälsa utan det kanske står 80% hälsa, jag vet inte. Spelar mindre roll egentligen. Sen så kan man ändra hur länge man vill att displayen ska vara tänd. 30 sekunder, 1 minut, 5 minuter eller 30 minuter när man trycker på knapparna här. Och så finns det 2 olika styrkor på ljuset i displayen. Och sen så är det informationen hur länge batteriet räcker beroende på hur du laddar då. Nu står det att jag har 1 timme och 9 minuter kvar under förutsättning att den fortsätter att ladda så här hela tiden då. Det är 72% kvar på batteriet. Det här var ingen revolution på något sätt, men det var perfekt för mig. Jäkligt bra. Jag ångrar att jag inte har undersökt det här för länge sedan. För det hade underlättat så mycket. När man sitter och redigerar så mycket som jag gör så då är en sån här inte ovärderlig, men det underlättar jättemycket att kunna ha strömmen till datorn med sig vart man än går och var man än är så att säga. Och framförallt då såklart att det inte finns 230 volt. Man kan leka med tanken att man har den här liggande på bordet och där finns alltid laddning. Idag har vi det inte så i husbilen. Vi har laddning bak vid i sovrummet så att säga, de lamporna där. Och sen så har jag ordnat så att det finns vid entrén när man kommer in. Där finns också ladduttag. Men det finns bara 2 ladduttag när vi inte har landström. Sen så kan man koppla in laddare på invertern också. Men slå på en stor inverter för att ladda mobilen känns lite onödigt ibland. Då är det mycket bättre att ha en sån här tycker jag. Man ska komma ihåg det när det gäller större invertrar. Bara i standby-läge så drar en inverter 1 ampere. Tänker man inte på det och låter invertern stå på hela tiden så har den dratt alltså 10-15 ampere på en natt bara. Och det är ganska mycket så det kan vara ett tips att tänka på det. Stäng av invertern när ni inte använder den. Hörrni, det här var bara ett litet extra inlägg idag angående den här powerbanken och dator då. Funkar skitbra och ni kanske också vill göra på samma sätt. Då finns det massa olika kablar och adaptrar för att kunna driva en bärbar dator med hjälp av en powerbank. Om man har en kraftig powerbank. Ha det nu bra, vi syns snart igen. Hej då!